Hej och välkomna hit till Hagakyrkan. Det är den andra söndagen i påsktiden. Våren fortskrider och påskfirandet med er. Rubriken för idag är påskens vittnen. Ett tema som får finnas med i texter och i musik, i böner och i den gemenskap som vi delar där vi sitter i våra hem eller vart det nu kan vara. Vi möts i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korset och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Thank you.
Dagens evangelium kommer från Johannes evangeliet 21, vers 1-14. Jesus visade sig igen för lärjungarna vid Tiberiasjön. Det gick till så. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Zebedeus söner och två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sade till de andra: "Jag ger mig ut och fiskar." De sade: "Vi följer med." De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade: "Mina barn, har ni ingen fisk?" De svarade nej. Han sa: "Kasta ut nätet på högra sidan av båten, så får ni." De kastade ut nätet, och nu orkade de inte dra in det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sade då till Petrus: "Det är Herren." När Simon Petrus hörde att det var Herren knöt han om sig ytterplagget, för han var inte klädd, och hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. De hade inte så långt till land, bara ett hundratal meter. Då steg de i land, fick de se en glödhög och fisken som låg på den, och bröd. Jesus sade till dem: "Hämta några av fiskarna som ni just fick." Simon Petrus gick upp på stranden och drog i land nätet, som var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa det till lärjungarna: "Kom och ät." Ingen av dem vågade fråga vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för sina lärjungar sedan han uppstått från de döda. Så lyder Bibelns ord. Ja, vad gör vi när vi försöker resa oss upp efter att livet gått i bitar? När mattan dragits undan under våra fötter för att vi förlorat jobb eller hem. När ett förhållande gått i krasch. När vi blivit sjuka eller förlorat någon vi älskar. När dammet lagt sig och det värsta kaoset stillnat och inte längre all energi går åt enbart till att blott och bart existera. Det allmänmänskliga svaret är att vi söker oss tillbaka till varje uns av normalitet och greppar efter varje grässtrå av det kända och det bekanta. Det där är ren och skär överlevnad. För att hitta stabiliteten och kunna ställa oss upp igen så behöver vi en mark som våra fötter känner igen. En miljö som vi känner oss trygga i, eller när det är omöjligt, åtminstone en miljö som vi har förknippat med trygghet och det välbekanta. Det där gäller fysisk och social, andlig och själslig trygghet. Vi letar oss tillbaks till våra rötter. Det där gäller när 2020-talets pandemi har berövat oss på så mycket av den trygghet som vi tidigare tog för givet. Och det där gällde bland 30-talets lärjungar som sett Kristus skrika ut och dö. Lärjungarna beger sig tillbaka till det sammanhang de kunde utan och innan under tiden innan de mötte Jesus. De
söker sig tillbaka till det hem de hade innan mötet med Kristus gav en smak på en helt annan typ av hem och trygghet. De letar sig tillbaka till livet som fiskare i Galileen. Där återgår de till sina gamla fiskarlag ute på den sjö vars rev och strömmar de lät känna under långa arbetsliv. Tiberias sjön eller Genesarets sjö eller Galileiska sjön. Det är samma ord, samma sjö trots de olika namnen. Den hade betytt inkomst och mening för flera av Jesu lärjungar. De som varit fiskare innan de mötte honom. Och när deras liv nu hade raserats på Golgata hade de återvänt till sitt gamla liv i Galileen. För så funkar ju vi människor. Fast likväl visade sig så är det gamla förändrat. Tryggheten som förlorades på korset står inte att finna vid Genesarets sjö. Vattnet vars fisk betytt liv och inkomst för dem ger inte längre av det som varit livsavgörande. Näten är tomma. Sjön tycks tom. Det är som att den gamla tryggheten rycks undan när den nya också förlorades. Fram till det att Gud, att skaparen, att Kristus kommer dem till mötes. På hans ord så gör de samma saker. De kastar ut samma nät i samma vatten, men med väsentlig skillnad. Nu bångnar näten, svämmar över och tycks de är på väg att brista. Men de håller. Och när Jesus tar fisken så förstår de vem han är. Då tycks det inte bara som att den gamla tryggheten har återkommit, utan den nya tryggheten, korsets trygghet, har liksom svept undan den gamla oron. Det är som de börjar inse vidden av det nya sammanhanget. Golgata var inte slutet på den trygghet som förändrade deras liv så in i grunden. Nu börjar de ana att tryggheten som kommer i och med påskens ljus får de gamla oroshärdarna att försvinna och tyna bort. Gårdagens kaos förblekna och den rädsla de levt med lösas upp och försvinna. Vi människor som lever idag, vi lever ännu i det där gränslandet. Ömsom i det gamla och ömsom i det nya. Ibland som om inte Jesu död och uppståndelse är på riktigt. Andra tider med åtminstone lite av det hopp som den uppståndelsen innebär för oss. En del av oss vågar, orkar eller kan inte lita på löftet. Andra vågar inte sluta prata om det. Oavsett vad så är det i samma trygghet vi lever. Oavsett om vi vågar och orkar lita på det eller inte. Jesus Kristus lever. Du är värd att dö för. Och Kristus har uppstått till en ny värld för oss och i oss alla. Vissa dagar är det lättare att förmå tro på. Andra gånger känns det allt för orimligt. Och vi liksom kämpar förgäves med vårt livs tomma nät. Den här gamla tryggheten, det som får och fått oss att känna oss trygga förr. Ibland anar vi något av den gamla tryggheten. Andra tillfällen så känner vi något av den nya, av påskens löfte. Oavsett vilket så är det lika på riktigt. För vi är inte helt framme nu.
Den dagen kommer dock då vi på allvar får möta den uppståndne. Och all oro vi någonsin känt ska svepas bort. Då är vi hemma på riktigt. Tills vidare så får vi fortsätta. Fortsätta att genom våra liv och våra verk visa på det hopp som trots allt spirar. Genom allt och ständigt vidare. För det är tillsammans som vi har att vittna om livet. Det är tillsammans vi är påskens vittnen. Tillsammans så får vi också stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven och nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda och uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Gud, du som skapar och återskapar livet, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Tack Gud för mångfald av kulturer där du på olika sätt blir älskad och värdad. Tack för generationer av människor som gjort erfarenheter av din kärlek genom sina traditioner och på sina språk. Vi ber att du ska låta Kristus tala in i varje sammanhang genom människor drivna av din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, låt berättelserna om dig leva i vår församlings mitt. Hjälp oss att ta emot inspiration från Mose och profeterna, apostlarna och alla som levt och dött i tron på dig. Om och om igen vill vi ta emot glädjen i berättelsen om hur din son besegrar döden och öppnar himmelrikets portar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Du ljusets Gud, låt det bli påsk i våra liv. Med överflödande glädje och kärlek i djupet av våra hjärtan. Vi ber om nåd att kunna ge ljus till människor vi möter och bli Kristusbärare, hoppets och fredens budbärare. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som bryter genom alla dödens gränser. I Jesu namn. Amen. Och tillsammans ber vi Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat och låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.